Hejsan allihopa, detta är Simon Lusetti och välkommen till mina fredagskväll. Bakom kameran, Emma Lusetti. Nu är det ju så här Halloween-tider. Nej, det är Halloween ens. 30 år, 31. Ja, det är länge dit. Idag tänkte vi göra en Lusettis pumpa-tag. Och för att kunna göra en Lusettis pumpa-tag, då behöver man en pumpa. Så jag har varit och hittat en pumpa. Eller vi. Ja. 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 Skit ju. Ja, men helt fantastisk. Vilken ska vi ta? Det är så som en annan. Det blir ju jättesvårt. Du får väl ha en challenge. Ja, men jag orkar inte. Det blir för mycket challenge. Då kommer det ta en timme och jag är klar. Ja, men det... Jag tror jag har hittat min pumpa. Så jävla ful. Den har den äckligaste färgen. Ja, den tar vi. Okej. Okay. Här är den. Ja, det, sen har jag lite tools här, en kniv, en sån här skrapbischof, penna är bra att ha. Ja, man börjar med att skrapa ur skiten antar jag. Du är så himla rakt på, jag har alltid ångest när jag ska typ såhär. Oj, vad hård den var. Alltså kniven böjs ut. Den är inte menad till detta, jag tar en mindre kniv. Den där böjs ännu mer. Äh, på det. Det. Tack, tack. Att den har en pigmentsfläck också. Många sådana. Vadå? Hela där. Den sitter verkligen fast. Dra inte av klonken nu bara. Nej. Den är låst på ena sidan men den sitter fortfarande jävligt fast på andra. Det här kommer bli ett helvete att fixa. Den är stenhård. 7 minuter enbart för att söka på klonken. Det här är det sjukaste jag varit med om. Jag tyckte min var så... Oj, ja okej. Men nu... Ja, men jag har ju verkligen så stuckit sönder den totalt nu. Alltså... Det är helt sjukt. Det är verkligen helt sjukt. Alltså, jag sitter verkligen fast. Vad har jag köpt? Sa jag att du skulle köpa den gröna? Åh, jävlar vad tjock det var! Herregud. Men det där ser ut som en frukt den också. Här är den. Ja, det handlar om att man ska skära av lite tjoff-tjoff här inne då. Min inspiration till detta är det här. De här bilderna. Jag tänkte att jag skulle försöka skrapa bort. Det kommer i alla fall bli lätt för det är ju mycket att skrapa. Tänker jag. Det är bra att hålla dig positiv. Det luktar verkligen anus. Ja, det här går ju som förväntat. Bra. Jag med allt i livet. Så det luktar ändå lite gott. Men din luktar mer som en melon. Exakt. Är du säker på att det är en melon? Det är ingen melon. Det är ju en pompa men det är mycket special pompa. Oj. Going in commando. Det känns som... Ja, nu har jag grött ur skiten. Det är påsen. Det luktar sånk. Nu ska jag hitta någonting här. Jag vill ju typ göra en Netflix-smiley. Netflix-smiley är ju kul. Det är väldigt kul. Men den är ju så lätt. Ja. Det är 2 hål och streck. Men gör något på andra sidan också då. Ja, för jag har dubbelt upp. Ja, vad händer nu? Nu händer det. Vad fan är det där? Jag ska försöka gröpa ur. Vad fan är det? Jag ska försöka gröpa ut det. Okej. Vad fan var det? Det här är vad som ska hända. Det där kommer inte gå. Gå och hämta en vaniljpudding. Kan du ta en choklad till mig? Ja. Det här kommer ta jättelång tid. Jag borde göra ett av ögonen här bak först. För då kan jag se. Nu händer det. Entering the vagina. Okej, då har vi 2 hål på baksidan här. Nu fortsätter vi med framsidan. Det är så här mycket kvar. The wiggle. Paus. Nu har jag kommit så här långt. Jag kom på att jag gjorde det helt fel. Jag gjorde ju tvärtom mot vad jag skulle göra. Jag skulle lämna tänderna kvar och ta ut munnen. Men det blev att jag tog ut tänderna istället. Så först måste jag ta och skära bort lite pompa här inne. För vi vill ha så lite pompa som möjligt. Tips från coachen. Värt att nämna även att typ en timme har passerat. Ja, det är helt sikt faktiskt. Det kommer aldrig gå. Nej. Det här är för tjock. Så har verkligen gjort det mest basic och det har tagit över en timme.
I have not the tools, not the power, not the time for this bullshit. Krupa. Krupa. Psykopat. Du har spända ögonen i pumpan. Jag vet vad du menar dig. I'm not stupid. Ja, men de tittar kanske inte vet. Men det kommer de säga något mer. Nej. Om de inte vet så vet de inte. De kommer inte veta på grund av det. Men det är någon som tittar på Peter och Vinter som man var små. Då vet man. Ja. Det är den bästa julkalendern någonsin skapad. Och så kommer alla bara Greveholm. Fuck you Greveholm. Jag säger redan nu att det handlar inte bra. Det sa jag innan du började. Det är så att när man är liksom, när man vet om att det här kommer inte bli bra, men man försöker ändå. Det är lite som mitt liv. Mm. Än så länge ser det inte så bra ut. Men det här blir ju inte alls bra. Det ja, så här ser det ut nu. Det går inte riktigt som planerat. Jag har gjort en smiley på baksidan. Jag tänker inte säga någonting för att få det att må bättre, för det är verkligen tjejt. Det är inte mycket jag kan göra för att rädda det. Nej. Kan jag göra en näsa? Där finns ingenting att förlora för den ser ändå för jävla ut. Så nu kör jag. Det är verkligen inte kul längre då. Nu är jag så jävla done med den här skiten. Jag har i alla fall gjort en näsa. Här är den. Här är pompan. Jag pallar inte med honom. Alltså du har fått så lite resultat från tiden du har lagt ner. Jag har lagt på riktigt ner typ 2 timmar nu. Ja. Alltså men inte mer. Det har varit så jävla... Det är så jävla tid. Så jävla kass. Aj då. Resultatet. Och sen så gjorde jag en liten smiley på. Ja okej, okay. Men jag taggar Illusetis pampatag. Så vill jag säga, Tora Helgesson. Jag vill säga Manfred Allansson. Jag vill säga Lucky Doris. Jag har varit en pampa. Don't make me disappointed. Jag vill säga go through this shit. The pain and the blood and pressure and the pompa of the Lucetti pompa tag. Glöm inte titta på Emmas pompa tag. Ja, don't. Det finns länkar till dessa kanaler och till Emmas kanal på här kortet. Ta hand om varandra, så ses vi när vi ses. Hoj. Okay. Tired of this bullshit. Jävlar, vi kan klippa nu.